här med Nittorps IKs tränare Sverige Joko som ska träna Nittorp 2015-2016. Välkommen! Tack! Tack! Du kan väl få börja med att presentera dig själv lite grann, vem du är. Ja, mitt namn är Sverige Joko. Jag är 57 år gammal och så kommer från Ryssland från början, men nu bor jag i Jönköping och har familj som bor i Jönköping, min fru där och min son spelar hockey då i Ryssland. Ja. Mm. Du har tränat en hel del lag på högre nivå kan man säga, Arboga bland annat i Allsvenskan, Hudiksvall, Kiruna. Så då gedigen bakgrund där. Idag har du inget på is den första gången. Och lite bambi på håll, is på Vissna. Jag tyckte det såg ut för att vara ett första ispass. Ja, det såg ut som överallt där vi var tidigare i de andra klubbarna som vi har varit i Rika med. På olika nivåer. Det är precis så såg det ut idag faktiskt. Alla var sugna, men det kändes som att alla var glada att vara med på isen och sånt. Och jag hoppas att det kommer att bli bättre och bättre med det varje ispass. Kommer det säkert att bli. Din syn på hockeyn, vilken typ av hockey skulle du vilja spela här i Nittorp i år? Ja, vi kommer att spela offensiv hockey och det handlar om att sätta press på motståndarna hela tiden och jobba hårt hela vägen, åka skridskor och försöka göra hockeyn i anfallszon och göra mål så mycket vi kan, men samtidigt vet vi att spelar man på det sättet så måste man jobba hem likadant som man gör framåt och det handlar om försvarsspelet och allt annat och det är det jag kommer via. Och prata om lite mer i framtiden, men jag hoppas att det blir underhållande hockey framförallt för åskådare som kommer. Det låter härligt. Vilken typ av ledare är du? Är du en demokratisk eller är du en auktoritär ledare eller vilken ledartyp är du? Typ rysk variant. jag sätter press på mig själv och naturligtvis kräver av mig själv bra arbete och noggrant med allting och sånt och sen försöker utveckla spelare och lite sådär och hjälpa till dem på vägen och snacka mycket med spelarna och sånt och sen som sagt att jag kräver av mig själv mycket. Mycket proffsigt arbete och sätter pris också på samtidigt på spelarna. Det är de som ska göra jobbet. Jag förstår att ni har haft en isträning så att någon målsättning med resultat har ni ju säkert inte pratat ihop för än. Då, men har du någon annan typ av målsättning med säsongen här med laget att du kan tänka dig ha? Ja, det har jag. Jag har kommit hit för att utveckla laget och utveckla spelare framförallt. Det är min målsättning. Att alla som är med och kör och har den rätta inställning och attityd och får bra liv på vägen. Det är min målsättning framförallt. Och sen naturligtvis att få ihop laget framförallt att alla jobbar åt samma håll och hjälper varandra på isen för att vinna matchen. Det är min målsättning. Ja. Och sen jag tror att det är likadant gäller för spelare. Att, då vill jag se att alla jobbar för laget, inte för sig själv. Och då kommer vi att lyckas. Ja. Det låter alldeles fantastiskt. Och än en gång välkommen till Nittorp. Ja, tack. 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 Tack.